Här, det är ner till 900 jämnt, okej. Okay. Kan vi inte göra den här kvadratisk så vi inte behöver... Nej, nu ska vi jävlas med psyke och sinne här. För problemet blir när jag häller ett vattenblock där nere, då kommer det sprida sig ner till det hörnet. Eller också så gör vi bara... Nej, det får vara sårsblock hela vägen här. Jaha. Och sen gör man trapp åt det hållet. Nej, nu har jag inga slabs ju. För här är det hål i väggen med. Det ska vara ett hål i väggen någonstans, men det men kanske det inte där du syftar. Bara... Nej. Det var det där hålet som det var en... Jag ska gå och kolla från andra hållet. Oj, nu. Hej. Var det här hålet va? Det där var det. Ja, då är det lugnt. Då sätter vi henne. Kan till och med göra så här. Tippa igen det lite. Så, vi behöver tända upp lite grann i de här gångarna sen också. Tror jag. Ja, var det tanken att man ska gå upp här? För nu byggs det igen till höger och vänster. Ja, men vi kan använda den här tappen. Då kommer du upp i råtthålet. Om du går upp här och sen bort och sen höger. Höger där. Vi sätter så här. Vad ska du ha för? Jag har 11 träd. Ja. Nu ska vi se hur det var ner till 15. Nej, 0 var det så. Så där, nu börjar det bli lite rent och snyggt. Ja. Och just det här kommer inte gå jämnt upp, men det går att sätta heter sån här stegar eller skyltar längst bort också där. 1 2 3 4 5 6 7 Jag hör en häxa. Ja, där var hon. Hej. Hälsa. Ja. Skakar han lite väl hårt. Här nere är det ju stora hålutrymmen som inte är upplysta. Mm. Det är som det hon kunde spåna här så. Ragnarik. Är det någon som... Du har mutat dig. Nej. Nej, det är jag som har mutat dig. Ja. Fast jag mutar henne, för hon sitter ju faktiskt bredvid mig. Så det blir så här rundgång. Det är knäppt om. Är det någon som har lite trä på sig? Jag gräver inte med det. Jag måste sätta på trapdoors först. Ja, ni har inte gjort det på utsidan än. Nej, sista raden för trapdoorsen tog slut. Jag försökte inte säga det, men jag tror jag hade min mic avstängd. Men är det någon som har trä på sig som är här nere? Jag har 32 trä på mig, men jag är långt iväg. Okej. Det är inte jättelångt, men... Du hade inte... Nej, precis. Men då, jag går upp och hämtar det. Jag måste fixa... Du är fixa upp här, min... eller? Visst, vi var... Ja, och sen höger. Mm. Men jag kan springa och hämta trä. Miss. Mm. Måste laga min yxa igen. Banken också. Banken blir ruinerad här. Ja. Ser ut det? Någon som har byggt det är lava som har runnit här kanske. Det är lava som har runnit bredvid vatten tror jag. Har vi tagit det trä som fanns i communityhuset? Nej, men okej, ta det.
Jag har redan gjort det. Alltså. Ja, har du gjort det? Nej. Ja. Ja, det här får jag springa ut forska en annan gång. Det behövs bara max en stack, inte mer. Mm. Jag har redan sprungit vilse. Igen? Ja, det hade jag. Oh, I see a problem. Det är en stor ravin här, ja. Jaha. Då blir det till att sätta golv, eller? På nivå 61 och neråt. På koordinaterna, nej, nivå 39 bara. Jag tänkte titta på fel siffra. Och ja, vi får se. Vad hände med workbench? Jag plockar bort allting, tror jag. Så man inte glömmer kvar något. Men skulle vi inte ha massa fler våningar? Jo. Ja. Eller? Ja, men jag tänkte... Det är svårt att argumentera med någon som håller med en hela tiden. Ja. Men du har gjort fel. Det är liksom det som är kontentan. Jag tar den här lavahissen upp här. Nej. Ja, prova den du. Nej, men... Jag gör en ny workbench. Ja, jättebra. För den är borta. Nu ställer den i trappen. Det var ju miss. Där var den. Jag får stå i men det var helvete vad man sprang vilse lätt här. Sätta upp lite jag kan ju faktiskt ta och göra en ny trappa upp någonstans. Men jag känner inte att jag vill göra det. Nej, det är bara att snygga till den här som finns. Vad ska jag göra? Här. Jag gick här. Men här. Här. Nu. Jag är på rätt spår. Ja, för jag ska ha en bit till här. Jag måste dumpa grejer. Alldeles mycket skräp. Oj, jag har en kompis här. I min gamla setup. Jo, jag har kvar den fast den är ihopkopplad med en slutsteg och används till stora högtalare som jag har som en uterigg när jag jobbar. Det är en liknande mixer fast mindre. Ja, nu. Helena. Ja, men ta det lugnt. Det går bra. Det finns säkert tusen andra. Vill jag få slå bort dem här också nu? Eller spanar de då, tror jag. Bygger vi en våning till, eller? Ja, vi skulle väl ha... Ja, du ser nere i sydvästra, tror jag det var, hörnet. Här är ett exempel på hur djupt... Nej. Fanns det någon Ender Chest här? Ja, nej, det var inte någon. Här, vänta. Här. Mm. Så. Borde inte kunna spåna nu. Vad sa vi om flera våningar? Ja, alltså det är väl två våningar till eller något, va? Okej. Okay. Ja, men det finns i ett av hörnen så finns det ju en ett golv som är grävt, tror jag, ja. Eller? Ja, okej. Okay. Men det borde ju vara i alla fall en eller två till. Mm. Men vi tar bort facklorna först, va? Det blir bara maset. Ja, det har du rätt i. Ska det bli fyra plan sammanlagt? Jag tror det är mer. För hörnen var väl botten, va? Ja, Skoffert har väl grävt botten i ett av hörnen där. Eller fler hörn kanske. Jaha, ett av hörnen. Då gäller det att välja rätt. Ja, ja, men det blir en våning till alltså. Närmast trappen ner. Alltså den... Ja, det är ju mer än en våning där. Ja. Det är betydligt mer än en våning där.
Jag tror det är 4 våningar plus att bottenvåningen är här där vattnet kommer vara så småningom. Fast ännu längre ner. Jaha, där. Okej. Okay. Jag är inte framme där ännu. Har vi ställt ut några nya kistor? Nej. Jag ställer ut 2 stycken. Jag ska ställa dem. Ja, ställ dem i trappen. För där, alltså gräv in dem lite, typ 2 trappsteg upp, för då kan de ju vara där hela tiden. Då behöver vi inte flytta på dem hela tiden. Jag tänkte kölkeboxen, så kan man flytta på dem. Ja, det är ännu bättre. Men, en blå och en grön som är mina här. Ja. Ja, det är många som spelar. Just nu är vi 6 stycken inne, men det är ju ja, mer eller mindre aktiva, så är vi säkert ett 20-tal nu, ska jag gissa. Ja, men det är det nog. De är inte mer det ändå. Det känns som kanske. Att vi måste, det blir väldigt krångligt att ta bort facklarna när det är stora hål där. Jaha, förlåt. Ja, men det är klart. Jag tyckte, jag tittade upp och så fattades det facklar just där. Så bara, men då är de ja, men det är bara jag som hugger. Jaha. Ja, typiskt. Såklart. Jag kommer tillbaka snart. Men vi kommer att ha ett jäkla problem med monster när vi kommer ner. Det är därför jag försöker sätta ut facklor hela tiden, för jag har inga facklor. För att om man sätter facklor direkt under så lyser det ändå. Ja, fast det kommer nog inte nå topplag, alltså det översta lagret. Nej, men just nu gör det i alla fall, tror jag. Ja, men vi får spara ett lager på mitten och sen så får man gå sätta ut block och ta bort dem. Ja, det är bara fälla ut och ta in dörrarna. Ja, det kan man också göra på något sätt. Men då ska vi inte ta bort det här lagret vi håller på att ta bort nu då, eller? Jo, men det går att spara det som vi gräver nu, för det blir väl okay. I mitten, va? Tror jag. Mm. Jag tror det i alla fall. Ja, men det var nu är jag Ira här igen. Exakt där jag sprang vilse nyss. Vart är det jag kommer ut? Ja, det luriga är ju att man går ner och sen går man upp igen. Det kopplade inte jag först. Skoffert, har du någon mending på någonting? Ja, jag har en mending på mina... Min chestplate och min diamanthacka. En av dem. Är det så? Jag fixar en massa mendingböcker. Så nu har alla fått varsin, men du har inte fått okay. Några. Om du vill ha en. Ja, som sagt, jag har ju redan en på min favorithacka. Så att... Ja, då blir du utan. Du ska inte tjata. Nej. Inte när man kan sälja den för 30 dia till. Mhm. Random förbipasserande. Vad menar du? Ja, men mendingböckerna, de är ju fan inte gratis alltså. Nej, det är faktiskt. Det kostar inte att göra dem också. Hur mår Mr. Skoffert idag? Ja, då undrar jag också. Jag är virrig och vill... Där är den lilla dörren. Den där facklan. Sätter vi... Där, så. Jag vet inte alls där. Nej, men annars är det bra. 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Nu tror jag fast... Nej, det var det. Sju. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Nej, det är inte mycket bamsare som går på. Hörnet är 0-0, va? Är det inte så? Då ska jag ända bort hit, alltså. 0-0, det är ju där portalerna. Nej, inte 0-0. 9-0-0. Det låter mer bekant. Det här kan vara livsfarligt om det är grus för mig. Ska man göra sådär så jag kan hoppa ner. Där, nu är det ett farligt hål här. Okej. Okay. Jag sätter en träplanka där. Du har tappat din pilbåge där, Nimis. Nej, det är någon jävla skräppilbåge. Men sluta då. Snälla. Inte slänga någonting. Nej, gjorde jag inte. Jag bara puttade henne på pilbågen. Plocka upp den. Ja, nej, men hon får inte slänga någonting. Allting ska sparas. Nej, oj, det var jag som fick. Tur.